Då ska vi titta igenom en bok som heter Secret Forest Adult Coloring Book. Och så finns det såna här gömda grejer man ska leta efter, det gör aldrig jag. Men... förutom hitta Wall-E, där letar jag efter Wall-E. Ganska tunt papper den här. Lite dålig svarta på en del bilder, men det gör inget för då kan man göra den grå om man vill och svart om man vill. Den kan nog bli bättre. Den här med gillar jag. Fantasy gillar jag nog, tror jag. Eller hitta på. Ah. Så, där har ni den. Secret Forest. Chili vippen på er.